Skolfederation har fått en ny teknisk profil och den har du bland annat, Stefan, varit med och jobbat mycket med. Och vi har nu publicerat den också på den tekniska wikin för Skolfederation. Så varför har vi fått en ny teknisk profil och vad ersätter den? Om jag frågar Stefan och Rasmus, för ni ska samtala om det här. Det ska vi. Varför vi har fått den är för att världen rör på sig framåt och gamla saker måste bytas ut. Förhoppningsvis då för att det kommer nya bättre och ibland för att de gamla helt enkelt var trasiga redan när de implementerades som algoritmer och liknande för kryptering och sådant. Så det gäller ju att hänga med i det som händer. Och vi hade ju två profiler som vi pekade på, EGOV och Sameltoint, och de var väldigt gamla. Fler och fler federationer gick ifrån dem och även då den nya Sameltoint. Så även vi. Och jag vet inte om du ska köra vidare, Rasmus. Ja men precis. Vi kom in på precis introfrågorna där. Men precis, 8 mars så lanserade vi profilen för Skolfederation. Och den här profilen är generellt utformad, det vill säga den är inte skolfederationsspecifik. Så att den även kommer implementeras för Sambin och vård och omsorg framöver. Och egentligen är tänkt som en liksom, grundplåten i Samhällweb SSO. Att vi liksom utrönar det precis man måste göra för att kunna utföra det här. Och varken mer och varken mindre i princip. Och det är en del av federationens policy. Man måste följas av alla tekniskt anslutna medlemmar i Skolfed. Hittills däremot har vi inte påtvingat någon teknisk efterlevnad metadatavalidatortjänsten, utan det är däremot inplanerat att komma snart. Så därför vill vi gärna lyfta upp den här frågan till ytan igen för att liksom påminna lite grann om att det kommer lite krav här som vi kommer att diskutera. Och som Stefan var inne på också, den ersätter alla tidigare bilagor och profiler. Där var IGAV 2 och Sameltoint, men vi hade också avtalsbilagan tekniska krav som var normerande. Och sen även ett år gammal profil som heter Service and Attributes in Samhällmetadata som egentligen har inkorporerats kan man väl säga i den nya profilen. Yes. Och som sagt, vi vill hänga med lite grann i utvecklingen. Den här profilen är ju då tanken att ge tydlighet i vad det är som gäller. Att vi har ett ställe att hänvisa till istället för 3-4 olika ställen. Och samtidigt så kom det nya versioner av Sameltoint. Men de nya versionerna har inte fått det internationella genomslag som tänktes och är inte eller normerande i andra federationer. Har vi någon kommentar på det, Stefan? Nej, den var ju helt enkelt lite för hård på vissa saker. Bland annat så tror jag att vi skulle behöva gå ifrån EPPM om vi skulle anamma den fullt ut. Och vi har knappt kommit igång med EPPM. EPPM har ju tyvärr trasat sönder lite i vissa andra federationer. De var lite för långsamma med verkligen var hårda med att den skulle vara så beständig som vi faktiskt säger att den ska vara. Och lite andra sådana frågor som ställer till det. Precis. Och vi har ju tagit lite rygg på det Svamid har gjort med sin tekniska profil också, så att det främjar interoperabiliteten också här, speciellt viktigt när vi börjar interfederera exempelvis via Fidus och sådär så att allting fungerar så bra som möjligt. Och jag tänkte lite grann så här att vi går igenom några av kraven och diskuterar vad och varför eftersom vi har lite begränsat med tid. Vi vill inte heller tråka ut det med detaljer med allting i profilen. Den profilen är statisk och finns kvar och läggs lämpligen i händerna på er IDP-leverantör eller er konsult eller tekniska kontakt. Gå in och kika och se vad den innebär för er då helt enkelt i er anslutning till federationen. För det är några radikala förändringar skulle jag vilja påstå. Och det mesta är enbart för, liksom, eller allting är för gott
men det kan vara, vissa kan vara lite naggande, lite småjobbiga för vissa som redan är med i federationen. Och ett krav som är övergripande är att man behöver, den här kan vi ta lite snabbt, men man behöver ange en språkdeklaration på både engelska och svenska för alla tillämpbara element i metadata. Det vill säga allting där är någon form av text som ska konsumeras av en användare på ett eller annat sätt, ska kunna läsas av, så måste det finnas både svenska och engelska texter. Och det är egentligen inget jättenytt, utan det fanns tidigare på vissa element som organisation och kontaktperson. Men det tillkommer också på exempelvis MDUI står det där, och Attribute Consuming Service som vi kommer till snart då. Jag hoppar helt enkelt vidare från den här, för jag tror inte den här är något stort. Det är lite uppdatering i metadata gissningsvis, eller vad tror du Stefan, är det någon annan påverkan på medlemmar? Ja. Inga större ingrepp. Det här kravet är däremot lite mer besvärligt för vissa, och för vissa är det ingenting alls. Entity ID måste vara i form av en URI. Och det är helt enkelt för att där enligt XML-schemat så ska Entity ID vara en URI, det vill säga exempelvis https://. Och idag saknar många entiteter i federationen rätt format på Entity ID. Exempelvis det kan stå skola-IDP. Så att många entiteter kommer behöva uppdatera sitt Entity ID för att överensstämma med profilen. Och varför inför vi det här kravet, Stefan? Helt enkelt för att det inte ska uppstå kollisioner. I vår federation kommer vi inte göra det. En organisation kan omöjligt ta en annan organisations Entity ID, för vi har spärrat för det i vårt administrativa gränssnitt för metadata. Men nu har vi börjat interfederera med Fidus bland annat. Och där kommer Svaminid och Skolverket, och heter alla då skola-IDP, så kommer de skriva över varandra, så är det bara den som lämnade in sitt metadata sist som kommer att existera. Precis så därför är det viktigt att få till det, och vederbörande intressenter, såklart vi har det som sagt inte påtryckt något krav på detta riktigt än, men det kommer komma, och alla som är med kommer ju bli kontaktade för att kunna liksom någorlunda sansat uppdatera sitt metadata i god tid. Det är tanken med alla dessa förändringar såklart, men samtidigt så det är faktiska krav som har gällt i några månader nu. Så det finns något som heter error URL som är ett nytt krav. Att IDP behöver tillhandahålla en så kallad error URL. Vad är det för någonting, Stefan? Det är en jättebra sak för att användarna inte ska bli förvirrade. Om man kommer till en SP så såg vi det faktiskt. Både jag och Rasmus satt och tittade på en dator och fick upp ett kryptiskt meddelande där det stod auth n failed. Praktiskt taget stod en massa mer saker, men det var själva felmeddelandet. Det är ganska förvirrande för en slutanvändare. Om man implementerar den här profilen då, error URL fullt ut, så kan då tjänsten vidarebefordra användaren tillbaks till den här error URL-funktionen hos IDP:n. Där IDP:n snällt kan säga åt användaren att det har uppstått fel med din inloggning, var god och kontakta IT-avdelningen och peka på det här felet eller den här någonting som kommer med från SPN till exempel. Så det går att bygga ganska bra sådana funktioner utifrån det här. Precis, det går att göra mer eller mindre jättesmarta varianter också då, och mer eller mindre statiska, vänd dig till din IT-avdelning, men huvudsakligen att det är någonting som är läsbart för en slutanvändare. I vårt fall handlar det lite grann om elever också som ska liksom försöka fatta vart man ska vända sig. Scope, jag tänker att vi hoppar den här för att det har varit ett krav sedan hösten 2021, och Stefan har just pratat om scope och vad det används för. Men kanske så här en liten passus till alla de som inte
som har varit med sedan innan 2021 i metadata och inte uppdaterat med scope. Det börjar bli dags att lägga in ett scope för era EPPN-användare. Och där har vi faktiskt stöd i metadata-validatorn. Så att ni kommer inte kunna ladda upp något nytt metadata utan scope, helt enkelt. Och sen har vi MDUI. Att IDPR måste tillhandahålla ett metadata någonting någonting and discovery user interface. Och det är också ett nytt krav. Och vad innebär det? Det är framförallt till för just IDP discovery för att man ska kunna slussa använda till rätt IDP på ett så enkelt sätt som möjligt. Och det här MDUI i metadatat kan innehålla rätt mycket information faktiskt om IDP:n. Allt från geolocation till organisationens logotyp. Och bara det är en bra start att när man ska be någon att klicka rätt och faktiskt visa organisationens logotyp. Så det är vad det är. Det är information om IDP:n då, som går att hitta då i metadata så tjänsterna kan bygga smartare discovery services. Jättebra. Också ett litet gammalt krav apropå den här SASM-profilen, men attributdeklaration. Både IDPR måste deklarera vilka attribut de stödjer att släppa i metadata och SPR måste deklarera vilka attribut de efterfrågar. Och det vet jag att det är ett intressant krav som kan föra med sig mycket. Varför ställer vi dessa krav? För det första är ju för att vi lätt ska kunna lista attributen som en tjänst kräver. Det är det vi kommer, när tjänsten börjar leverera här så kommer vi lansera en sådan tjänst. De som är duktiga på att leta runt har redan hittat en sån alfa-tjänst. Men den kanske går till beta-produktion sen då, när vi verkligen får in den här informationen. Så det är ju bra. Då får vi in det från rätt person in i vår federationsadmin. Och det hamnar i metadatat och det går då process att läsa ut därifrån. Och då kan vi lista det. Det är första steget. Sen längre fram i utopin som kanske kommer så ska vi försöka få till funktionalitet så man kan faktiskt basera attributsläpp på den här informationen. Och det är ett rätt stort ingrepp och kommer förändra mycket, men det betyder att man som IDP etablerar en typ av attributfilter in i federationsadmin, och det har ju med GDPR att göra. Och då får man metadata som motsvarar det där attributfiltret. Och då, eller attributfiltret filtrerar tjänstens attribut. Och i och med det så ska IDPM då kunna våga släppa attribut utifrån metadatat utan att bryta mot GDPR. Och då, det tror jag är jättebra för federationen, för jag tror att det är många som sitter där med IDPR som är lite trötta på att hantera just den biten. Så att kommer vi så långt, vilket vi hoppas, vi jobbar på det, så blir det nog ett stort lyft för federationen. Så kombination med liksom bra personuppgiftsprocesser och hantering så kan det faktiskt bli en verklighet. Helt enkelt. Men annars ska man vara försiktig med automatiska attributsläpp såklart. Kanske den sista vi kan gå in på djupet. Och den här tar med för att den är så skön efter att ha scrollat i metadata så många gånger. Det är att det är helt enkelt. Vi tillåter att man laddar upp det som är essentiellt för federationen och därmed så kommer exempelvis allt automatskapat som inte kanske är relevant för federationen att behöva tas bort. Exempelvis ADFS och Microsoft Azure har en förmåga att skapa väldigt stora metadatafiler men med många olika typer av liksom roller, medan man var intresserad av en liten IDP-roll kanske.
Man får helt enkelt krympa sitt metadata lite grann. Ladda upp det. Och det kan vi se som en form av platsbesparing också. Göra den där metadatafilen lite mindre. Sådär. Och sen såklart lite annat. Med certifikat, med metadata refresh och klockan. Och det finns en massa andra krav också i detta. Men vi har lyft några här som vi tycker jag ser kanske som mest intressant för er att delta. För er som deltagare funderar kring. Och varför har vi då alla dessa krav? Jag tycker Stefan har varit inne på det tidigare. Vi vill hänga med i utvecklingen. Vi har visat lite grann, så här, fördjupat oss i standarder och implementationer och liknande på hur vi tar oss vidare. Och just det här, allt det här som pågår här uppe med olika specialimplementationer och hur man gör det på bästa sätt. Det vilar ju på en ganska stabil grund av tråkig teknik, mer eller mindre. Och det är det vi försöker sätta och liksom göra ännu mer tråkigt och ännu mer liksom urbergskompatibelt, att man kan bygga lite vad som helst på det sen utifrån varje skolas enskilda förutsättningar och mål, kan man säga, som kan ju vara lite annorlunda. Man vill göra på olika sätt, men det är fortfarande samma teknik i grunden då. Har du några slutord eller kommentarer, Stefan, på det, eller ska vi lämna över ordet till Åsa igen? Om alla gör likadant så blir det lättare för alla.